man får bort det här ljusgråa, fula, äckliga som har blivit av solen. Man behöver bara ta en värmepistol. Jag visar, kolla. Så där, då ska vi iväg och provköra skotern. Får vi se om det, om man går något gött. Ska du prova? Det är måndag och solen skiner som fan. Har vi tur så blir det riktigt varmt och gött. Och då blir det att åka ut och åka skoter. Men nu ska jag gå ut i skogen. Kameran blåser lite. Jag ska ut i skogen nu med Kajsa. Kör min morgonjumpa. Sen så gör vi något roligt. Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Det är satisfying, eller hur Kajsa? Och titta på när dåren åker runt. Satisfying. Satisfying. Det är gött att åka runt. Det är gött att titta på den här gräsklipparen när han åker runt här och klipper. Det låter så gött. Låter den när han klipper. Jag tog idag skoten lite och såg att den är lite solblekt på de här plastdetaljerna. Och det är inte så konstigt, den har väl antagligen legat vid en brygga och solen har stekt på. Och då ska jag visa en skitbra grej som jag har lärt mig av gör det med RV faktiskt. Hur man får bort det här ljusgråa, fula, äckliga som har blivit av solen. Man behöver bara ta en värmepistol. Jag visar, kolla. Och grejen är att det är inte bara på vattenskotrar det här funkar, utan det funkar även på bilar. Så har du liksom oxiderad sån solsliten plast på ett fordon eller på någon annan skit, så testa med varmluftspistol. Du märker ganska fort om just den här metoden fungerar, för den blir liksom så här blank och fet direkt typ. Så kör hårt och välkomna tillbaka till Gör det med RV. Sådär, då ska vi iväg och provköra skotern. Får vi se om det, om man går något gött. Ska du prova? Ja, kanske. Ja. Får du vara försiktig, vet du, och inte hålla på att styla bara för att jag filmer. Nelly ska prova i alla fall. Här vi. Ja. Vi ska försöka hitta någon upp- och nedtagningsplats här. Var ska jag? Vänster. Vännen ligger åt det hållet. Och det är aldrig kring en sjö, vet du. Säga vad man vill om Kristinehamn, men vi har i alla fall en fin skärgård. Mm. Det håller du inte med om? Jo, men det har vi. Mm. Det har ni. Ja, det har vi. Det har ni. Ta sig löss härifrån nu.
Folk har ju frågat varför vi inte köper hus i skärgården för, eller bygger hus i skärgården, för det är ju jävligt nice att bo här ute. Och det är av den enkla anledningen att det är dynglångt ifrån stan. Så vill man ta sig en bärs eller en matbit eller någonting in i stan, ja då måste man ta taxi och grejer. Det är jävligt gött att bo mitt i smeten som vi gör nu, för då kan man ta cykeln eller en promenad. Eller hur Petra? Jajamän. Jajamän. Aj! Vad länge så de bara gunga! Det är kul ju! Tänk om de smäller av! Hoppa då! När du hoppa! Fattar du att jag bryter benen då eller? Nej jag vågar inte! Jo kom igen! Nej jag kan inte! Hopp. Jag sitter ju fast här i! Jag får gå till fötterna! Det känns som att jag flög 10 meter. Fast här i. Jag får gå till fötterna. Det känns som att jag flög 10 meter. Jag är för smal för att hålla på med sånt här. Vad tråkigt jag har. Jag måste hitta mer grejer att göra om dagarna. Jag tänkte så här, en rolig grej vi skulle kunna göra i en annan video är att vi stylar Petras Merca, den här vita bilen som vi åker i. Så jag tänkte att jag ska beställa coilovers nu och lite annat gött, så kör vi en video på den en dag där vi stylar den. Okej. Okay? Så ska vi se om jag hittar något fränt att beställa här. Jag måste bränna pengar. De här bilarna. Jag måste bli av med dem för att jag behöver ha platsen som är här. Vi ska bygga om här så vi kan ställa in en båt. Och så behöver jag vattenskoter och grejer så att de funkar ju, det är bara att köra. Den här jävligt skithäftig. Det är bara att sätta sig igång och dra iväg och köra som en jävla galning. Det är turbo skit. Och det här är en rullande pool. Den funkar ju också. Jag tänker, vi försökte låta ut det i en annan video. Men jag vet inte hur det gick för att den videon var tvungen att ta bort. Så vi gör så här. Det här är en Opel. Och det där är en Saab. Så skriv en text om varför just du ska ha bilen och vilken bil du vill ha. Skriv Opel eller Saab i din text. Så kommer jag köra en sån här generator sen som väljer ut en slumpmässig kommentar med det namnet, Opel eller Saab. Och den som vinner får bilen. Det är bara komma och hämta då. Så kommentera Opel eller Saab nedanför här. Om du vill ha någon av skiten, eller båda två. Pashuka. Pashuka ska vi beställa i alla fall. Det är några kalkoner här som står och kacklar. Men pashuka ska vi beställa nu. Det är en pizza som har kyckling och chips. Tacochips. Tacochips. Ska vi se om det är gött. Kommentera vilken pizza ni tycker är godast. Jag tycker egentligen kebabpizza är nog den godaste pizzan. Men jag har ju slutat med kebab. Så det får ju bli kycklingkebab i så fall. Och det är min bashuka. Thank you. Nu ska du få se på pizza. Om ni undrar vart alla langare får tag i bruning så är det här nere. Det där, finaste bruning, böjbara. Hej! Hej! Välkomna! Ja, jag hade hoppats på att vi skulle få lite klarhet i hur det gick med båten idag. Men det har dragit ut lite på det. Han som äger båten skulle be någon firma kolla på den så att det inte var något fel. Men han hade inte fått tag i dem idag så vi hoppas på bättre lycka imorgon. Så att vi får en riktigt fet båt och spela in riktigt najsiga filmer med i skärgården i sommar.
Så är det med det. Sen tycker jag att du ska prenumerera på kanalen. För att nu i sommar så kommer det komma riktigt mycket sjuka filmer. Och jag kommer köpa riktigt mycket fräna grejer. Vattenskotrar, krossar, bilar, båt och skit. Alltså vi ska bara ha jävligt kul i sommar och göra roliga grejer. Jag ska inte jobba någonting. Jag ska bara försöka fokusera på roliga grejer. Så tryck på den här ringklockan, vart den nu är. För att det är skitmånga som liksom hör av sig och säger att de inte får notifikationer när jag lägger ut en ny video. Så om ni klickar på den klockan så får ni notiser om när jag lägger ut en ny video, så missar ni inte någonting. Så that's that. Ni får det så jävla bra, så ses vi i nästa video.